Här får du den. Grattis. Tack. På stora dag. Jag som är Marianne. Tack. Jag är så himla glad att jag får träffa dig till slut. Så fint du har gjort, Lisa. Tack. Jag är så nyfiken. Vad jobbar du med? Lisa. Jag är syra. Ja, kul. Har du varit där länge? Tog examen strax efter att jag fick veta att jag var med barn. Ja, hur kändes det? Har de firat dig i skolan idag, Agnes? Agnes? Gumman, gumman. Du berättade ju förut att fröken och klassen hade sjungit för dig. Heter du Agnes? Nej. Jag försöker ju prata med henne. Jag tänkte bara att du skulle. Ja, men hon kan väl prata för sig själv. Såklart. Då så. Ja, trivs du på jobbet då, Lisa? Jo, men det är bra. Jag bytte precis avdelningen förra veckan. Så. Mm. Vad gott att höra att du trivs på jobbet. Jag pluggade ju också till sjuksköterska. Det var innan jag fick barn. Så. Blev du aldrig klar eller? Nej, jag fick hoppa av och ta hand om barnen på heltid. Okej, ja. Ja, nej, det är rätt så besvärligt att ta hand om barn. Har du något favoritämne i skolan, Agnes? Ja, hon är ju jätteduktig på matte. Hon, ja, bland de bästa klasserna är hon. Men vad är det du inte fattar? Jag försöker prata med henne. Vilken tur att din mor inte ser dig nu. Det är pinsamt vad du håller på. Jag har väl någon fel i skallen då? Någon tumör eller något? Ja, eller två tumörer. En som trycker på förståndet.